en match mot Nordsjälland, väntar man andra mötet av två tankar inför den? Ja, det är kul. Nu vet vi att vi har 1-0 underläge från senaste matchen och det är bara kul och att det är som det är och vi kommer gå för det viktigaste, vi måste gå dit för att vinna matchen. Så. Bara kul. Hur är stämningen i truppen? Den är bra, den är bra. Sen vi har ju vunnit senaste matchen i Allsvenskan mot Kalmar och det är alltid positivt här i laget och grabbarna är taggade så det är bara kul att se fram emot den matchen. Hur ställer man om från seriespel i Allsvenskan till utslagsmatcher i Europa? Ja, man måste vara fokuserad som man ska vara i alla andra matcher som man spelar. Så i slutet av dagen handlar det om att man ska komma dit lika hungrig som alla andra matcher och försöka ta, nu är det till 3 poäng det handlar om, nu handlar det om att vi ska gå vidare. Så det handlar om att gå in med inställningen om att vi ska vinna matchen. Det var det man ska tänka på. Du gjorde ett pikt inhopp i Danmark förra veckan och spelade från start mot Kalmar. Hur är formen? Ja, den är bra. Sen man kan alltid justera vissa saker, men det känns bra hittills. Det känns bra.